Hej och välkommen tillbaka, det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom derivatan av polynom, det är under derivaringsregler då. I er bok, sidan 89 då, så ser ni den här definitionen. För f av x är lika med x upphöjt till n, där n är ett positivt heltal, är derivatan som ni ser här. Jag ska ringa in. Jag ska ha härledning på den. Genom att använda den här definitionen som vi har haft i förra avsnittet om man tänker så. Okej, men jag ska börja med det enklaste, till exempel f av x är lika med k. De har inte lagt k där, men jag ska lägga in k så att ni blir inte förvirrade sen när det finns konstant. Men vi ska börja med x upphöjt till 0. Ja. Och ni vet att alla siffror, eller alla tal upphöjt till 0, det är 1. Så egentligen man kan förkorta den där till f av x är lika med bara k då. Därför ni har bara x upphöjt till 0. Då är det konstant bara. Den som jag försöker att visa till er vad är en primtal, inte primtal, f prim x av en konstant, eller vad är derivatan av en konstant? Ursäkta språkförbristningen heter det ju. Okej, men vi ska använda definitionen, så om vi behöver den och den. Vi har redan ju f av x. Det här är våran f av x. Vi behöver bara f av x plus h. Då ser vi så här. K multiplicerar med x plus h upphöjt till 0. Och då har vi f prim av x nu då. Så har vi. Först vi ska ha k multiplicerar med x plus h upphöjt till 0. Dividerar med k x upphöjt till 0. Dividerar med h enligt definitionen här. Som ni ser där. Så om jag ska den här, hela den här. Jag ska kanske ta en annan penna. Den här, hela den här är 1 egentligen. Därför att ett tal upphöjt till 0 är 1. Det är samma med den. Det här bara 1. Okej. Okay. Så. Har jag nu. Men jag ska använda samma penna. Så har jag k multiplicerar med 1. Så det här med k multiplicerar med 1. Så dividerar med h. Så har jag 0 dividerar med h. Så motsvarar 0. Så f prim av x. Är lika med 0. När f av x är bara en konstant. Så får ni så till exempel f av x är lika med 3. Så vet ni att f prim av den är 0. Ni får inte göra mer. Okej. Okay. Jag ska förklara sen också varför blev det så. När jag gör sammanfattning. Ska gå vidare. Nu ska vi ha f av x. Som är k multiplicerar med x upphöjt till 1 den här gången. Så om vi tar definitionen då. F av x adderar med h. Så får vi k multiplicerar med x adderar med h. Upphöjt till 1. Eller har vi kx adderar med h. Kh. Precis. Så om vi tar f prim då. Av x är lika med. Har jag använt limes? Oj, förlåt. Jag har inte använt limes där. H närmar sig 0. Och här också. Limes. H närmar sig 0. Så. Jag glömde det. Okej, okay, nu går vi tillbaka här nu. Limes. Jag ska inte glömma nu. Närmar sig 0. Är. Vi ska ha den, alltså den här då, kx
och därmed kh, subtraherar med kx. Det här är min fx dividerat med lh. Ser ni att den här är 0? Och den här blir, ser ni kanske redan där, limes. KH dividerat med H. Den här blir 1. Så ser ni att f' av x när f av x är k multiplicerat med x, alltså exponenten är 1, så försvinner x:et. Ni ser senare jag ska definiera. Så till exempel nu då, jag har f av x är lika med 5x. Så f' av x nu, då försvinner den x:et. Det är bara 5. Jag ska visa mer om det sen. En annan, vi går vidare, sorry, f av x är lika med k, x upphöjt till 2, börjar vi med den. Så har vi f av x är därmed h, det behöver vi, enligt definitionen, så har vi k multiplicerat med x är därmed h upphöjt till. Så får vi k multiplicerat med x upphöjt till 2, och därmed 2hx, och därmed h upphöjt till 2, subtraherar n. Och sen om vi multiplicerar in k nu då, så blir det kx upphöjt till 2, och därmed 2hx multiplicerat med k, och därmed kh upphöjt till 2. Nu ska vi ha f' av x nu, enligt definitionen så har vi limes. Kx upphöjt till 2 och därmed 2hx multiplicerat med k och därmed kh upphöjt till 2. Varför den subtraherar hela tiden? Och subtraherar vi med kx upphöjt till 2. Dividerar med h. Enligt definitionen när h närmar sig 0. Den här är 0. Och sen vi kan faktorisera h, så har vi 2k, x är därmed h, dividerat med h. När h närmar sig 0. Det här blir 1. Så får vi, den här blir 0, därför den närmar sig 0. Så har vi 2kx. F' av x. Så, om vi har en funktion som ser ut så här. K multiplicerat med x upphöjt till 2. F' av den, eller derivatan av den, är 2 multiplicerat med k multiplicerat med x. Alltså den k gick ner på något sätt. Så till exempel nu, f av x är lika med 5x upphöjt till 2. Alltså 5 är k. Så f' av den blir det 2. Multiplicera med 5, multiplicera med x. Enligt den här som vi fick där. Så har vi 10x till exempel. Ska vi gå dit lite svårare då. Så har vi f av x är lika med k multiplicera med x upphöjt till 3 den här gången. Så f av x är därmed h. Lika med k multiplicerat med x är därmed h i upphöjt till 3. Och det är samma sak som k multiplicerat med x är därmed h kvadrat multiplicerat med x är därmed h. Som ni har sett kanske, vi har pratat om den här. Och kanske det är inte så nödvändigt att jag gör på det här sättet. Jag skulle ha berättat Pascal-triangel till er. 1, och sen 1, 2, 1, och sen 1, 3, 3, 1 egentligen. Den här handlar om Pascal-triangel då. Men prova att ni multiplicerar den här, blir det k, x upphöjt till 2, och där är 2hx. Och därmed k
upphöjt till 2 multiplicerar med x plus h. Ni får multiplicera det så att ni får så här. K multiplicerar med x upphöjt till 3 och därmed 3. Vad blir det? 3 hx upphöjt till 2 och därmed 3 h upphöjt till 2x och därmed h upphöjt till 3. Egentligen den som ni skulle få. Titta på den. ja. Ni får göra det själva. Så har vi kx upphöjt till 3 och därmed 3 hx upphöjt till 2 och därmed 3 h upphöjt till 2x och därmed. Nej, jag har glömt k nu. K säger jag där. Jag har glömt också k där. Och sen k, h upphöjt till 3. Definitionen säger så här nu då. F prim x är lika med. Så limes av, det blir jättelång. Så har vi k, x upphöjt till 3 och delar med 3 h, k, x upphöjt till 2 och därmed 3 h upphöjt till 2. X. Ja, k först och sen x. Och därmed k, h upphöjt till 3. Så det här med. Den här är f av x. K, x upphöjt till 3. Dividerar med h. Den här blir 0 som ni ser. H närmar sig 0. Så har jag bara h till allt ni då. Så har jag h. Så har jag 3. K, x upphöjt till 2. Och därmed 3. H, K, X. Här är två där, så den försvann en av dem. Eller, vi multiplicerar den. Och den här blir två bara. K, H upphöjt till 2. Dividerar med H. När limes fortfarande, H närmar sig 0. Och det här blir 1. Som ni ser här nu, när H är 0, så det här blir 0. Det här också blir 0. Så fick vi bara 3 kx upphöjt till 2. Så att om jag har f av x är k. Om det är 3 upphöjt till, x upphöjt till 3. Tvärtom. Snart får ni lära er också när basen är konstant. Så får jag f' av x. F prim x är lika med. Den går ner. 3 går ner. Multiplicerar med k. X upphöjt till 2. Så att om jag har den här då. F av x är lika med 5x upphöjt till 3. Då får jag f prim av x är lika med. 3. Den går ner. Multiplicerar med k. Multiplicerar med x upphöjt till 2. Enligt här. Så har jag 15 x upphöjt till 2. Så, jag ska sammanfatta nu i nästa sida. Så att om jag har f av x. Det är så här. De har gjort också exakt samma i er bok. Jag har bara gjort till 3. Så jag tror i er bok så har de gjort till 4. Jag vet inte. Så f av x är bara k, alltså motsvarar k multiplicerar med x upphöjt till 0. Det är samma som k, då får vi 0. Varför det? Jag berättar sen. Ja. Och sen k, x upphöjt till 1 så får vi bara k. K, x upphöjt till 2 så får vi 2. K, x, det blir bara upphöjt till 1 egentligen där. Så har vi k, x upphöjt till 3 så får vi 3 k x upphöjt till 2. Om vi fortsätter nu då, k x upphöjt till 4. Kanske ni tänker att det blir 4. Multiplicerar med k x upphöjt till 3. Om jag gör en till, k x upphöjt till 5. Så får jag 5 k x upphöjt till 4. Varför det? Och då har vi den här nu. Den här. Definitionen, derivatan av ett polynom är, så skriver man så här.
f av x är lika med k x upphöjt till n, då f prim av den är lika med k multiplicerar med n multiplicerar med x upphöjt till n subtraherar med 1. Så jag vill skriva k ändå, därför att oftast ni kommer att få k konstant för polynomet i alla fall. Eller exponenten. Potensen. Den här potensen här. Med basen x. Kommer att få ändå så. Det är lika bra att k är där hela tiden. K konstant. Nu ska vi berätta den här då. Varför blev det 0? Det var en exakt fråga när jag håller på att lära mig om det här också. Varför blev det 0? Min lärare hade inte så bra förklaring då. Men då blev det så 0. Men sen kom jag på så här att k kan man skriva k multiplicerar med 1. Eller k kan man skriva x upphöjt till 0. Det är också 1. Om vi använder den här definitionen då, så får vi f prim av x är lika med, så får vi k multiplicerar med n, vår n just nu är 0, så har vi 0 multiplicerar med x upphöjt till 0, subtraherar med 1. Det spelar ingen roll vad det är för tal, och vad är det för tal, så länge ni har 0 i multiplikation, det blir. Okej. Ja, ska vi titta på den andra, så har vi f av x är lika med kx. Man brukar inte skriva 1 där, men jag skriver nu 1 så att ni ser det. Så f prim av x gör det. K multiplicerar med 1 går ju, den där n blir 1. Multiplicerar med x uppe till 1 så tar jag med 1. Så ser ni att den här blir 0. Den här blir 1. Därför att exponenten blir 0. Den blir 0. Så har jag 1 bara kvar. På 1. Så k multiplicerar med 1 multiplicerar med 1. Det är fortfarande k. De andra är lättare att förstå. Ja. Det är lättare att förstå. Så. Derivatan av en konstant är 0. Derivatan av x är det konstanten. X med konstant. Det är bara konstanten. Och resten får ni använda definitionen. Och jag hoppas att ni fick lite förståelse. Ja, jag vet inte om jag har förklarat bra. Jag skulle inte påstå det i alla fall. Men jag hoppas att ni har lärt er lite grann. Det nästa video som jag går igenom handlar om många exempel som ni hittar i, som finns i boken. Jag ska inte gå mer än så. Jag ska bara förklara hur de tänkte i boken. Så det blir lite dynamiskt, inte statiskt. Okej, lycka till!